tänkte vi skulle idag, kameror, fortsätta med fotoutdragelsen. Så då ska vi fortälla lite om stativa och hur du ska bruka det. Ja, men är det något bra att göra? Ja, det är kämpe lurt att ha när det är, du ska ta bilder när det är mörkt ute. Tänk om du ska ta bilder nordlys, för exempel. Ja, men det ska bara vara i studio där det är ju massa lampor och lys. Och så trenger du ikke stativ då. Jo, det er det enda mer viktig at kameraet står helt rolig slik at du kan koncentrere deg om motivet. Ja vel, men jeg skjønner ikke hva du mener. Her kameraet, her skal du se. Arvid, du vet jeg har kameraskrekk. Ja, det stemmer det. Forvent litt her, skal vi se noe. Har du sett den her? Hæ? Se her da. Se den her. Oi. Vet du hva det er? Nei. Se nå. Der. Hæ? Tok du bildet? Ja, tok bildet med den. Ser du det? Når du kameraet er på stativ, så kan du bruke fjernkontroll. Åh, ja. Ikke så dum du har. Ja, det er tøft det. Se her. Oi. Ja, jeg gjør det en gang til da. Ja. Så du kan vi ta sammen med begge to. Ja. Det blir bra. Det blir sikkert kjempefint.